ger ett försök på mitt liv här. Jag är inte nöjd av det. Jag blev lite Leon och fanns det. Inte glad över det. Vi kör! Jag har ulti. Jag ser bakom att vi går på honom. Jag bara stummar skiten nu då. Vad ska han göra åt det? Ja, han är en gamer. Han outplayade lite grann. Så kan